Nu så ska vi prata om hur man kan motverka tuff och hård stämning på skola och eller jobb bara genom att strunta i att sminka sig. Mm, kan det vara så enkelt? Några som provat är Saga och Johanna som går på Väskolan. Och vi säger god morgon och välkommen till Hanna också som är kurator på samma skola. Hörrni, tjejer, först berätta, hur var stämningen på skolan innan ni införde en sminkfri dag? Vi var rätt... vår klass var rätt tjafsig. Alltså vi tjejer, vi var väldigt grupperade och vi bråkade väldigt mycket. Alltså liksom bara småtjafs, skitsnack och onödigt bråk. Alltså bara så här elaka ord och kommentarer om varandra. Och det var alltså hur vi såg ut och hur vi sminkade oss. Och övrigt, alltså massa olika saker. Mm. Men kommentarer hur man såg ut, vad kunde det vara för kommentarer då? Det kunde vara typ... vissa kommentarer var varför har du så mycket smink på dig och ibland var det hur, vilka kläder man hade. Varför har du de kläderna på dig? Ja, det är inte snyggt, det passar inte dig. Och sånt där är man ju jättekänslig för. Sen var det mycket kommentarer om hur kroppen såg ut, ifall man var rundare eller om man var jättesmal eller så. Vad gjorde det med stämningen hos varje enskild och i klassen? Alltså det var mer, många tjejer är rädda för vad killarna tycker. Så att det blev alltså så här, ofta, vad ska jag på mig? Du kommer tycka det är fult eller liksom så här. Men sen, eftersom att vi alla liksom inte hade smink på oss, så blev det så här, då kan inte en kille gå fram och säga till en tjej, varför har du inte smink på dig? För att inga tjejer hade smink på sig då. Alla var ju liksom helt alltså, naturliga. Så det var liksom, om man säger till en, så då kommer alla tjejer hoppa på. Alltså då blir alla tjejer liksom arga på honom. Så han, de var ju bara tysta, alltså resten av gångerna liksom vi gjorde det. Men det är, för det är en briljant idé tycker jag. Hur kom den här idén om en sminkfri dag upp då för att kunna komma till rätta med det här? Det var väl, vi har haft en tjejgrupp och då var det Hanna som kom med förslag för en annan klass hade haft så, de hade inte smink någon dag och så. Och då så ville vi testa en idén så blev det onsdagen. Hanna, från ditt perspektiv, hur lyder det som har hänt och din berättelse? Jo, jag blev inkallad i klassen rätt mycket och jobbar med just konflikthantering. Just hur, framförallt hur tjejerna samtalar till varandra. Mm. Och tjejerna kom individuellt till mig och var ledsna över alla hårda ord. Och visste liksom inte hur de skulle hantera att jag vågar inte gå till skolan för jag vet inte vad jag ska på mig och så. Men de vågade inte prata om det i grupp med varandra. Så individuellt tyckte alla att det var jobbigt. Men ingen vågade prata om det inför varandra. Mm. Så då kläckte jag idén till tjejerna på en av tjejgrupperna att kan ni inte bara lägga av masken? Kan ni inte bara vara jag själva och våga stå upp för varandra och bli ett team i detta? Och sen kom jag till skolan en dag och de hade inte sagt någonting till mig. Så kom jag till skolan en onsdag och då kommer de helt sminkfria. Och de har även tagit initiativ att ta det ett steg längre, att de har lite mjukiskläder på sig, lite bekvämare kläder och inte några tajta jeans eller så. Det låter ju helt fantastiskt, Hanna. Var alla med på det här? Var det svårt att få igenom det? Alltså, vissa var ju lite så här tveksamma i och med att vissa sminkat sig sedan de gick i fyran, femman, jag också då. Så jag var helt, jag ville ju liksom först inte, för det var ett jättejobbigt för mig innan. Jag liksom kunde inte gå någonstans utan smink. Alltså, jättejobbigt, både kläder och smink. Så det var liksom så här... Ja, men sen så tyckte jag ändå det var rätt nice. För att det är det ingen annan som skulle göra det. Så vi var ju de första. Alltså, eller. Hur minns du den här första dagen? Ja, jag tyckte det var väldigt jobbigt. För jag visste inte hur folk skulle se. För jag tyckte det var jobbigt. Och jag har alltid haft byxor eller så här jeans på mig. Jag tyckte det var jobbigt att visa hur jag ser ut. Så när man väl skulle ha så här mjukiskläder så var det lite, jag var rädd att jag skulle se tjock ut och mer rund än vad jag typ var och massa sånt. Mm. Och när du sitter nu och tänker tillbaks på hur det har blivit, vad tänker du då? Jag tycker det är väldigt imponerande av oss att vi har gjort det. Och det har blivit bra, bättre i klassen. Och vad har du gjort med magkänslan då? Liksom, hur känns det inombords nu de här dagarna när ingen har smink och mjukiskläder istället? Om man jämför den känslan med hur det var innan, Johanna? Man känner sig modig. Alltså, det är liksom så mycket framsteg. I och med att man hade så dålig självkänsla. Det är egentligen inte vad andra tycker, vad man själv tycker. Alltså, att man har inte smink för att
egentligen dölja någonting. Det är mer att man känner sig så, självkänslan är så dålig och liksom, så är den liksom starkare när man har smink på sig eller liksom snygga kläder, för det är liksom, man känner sig tryggare där. Så det var ju liksom jobbigt sen, alltså, fast nu känns det bara så jävla bra för att alltså, man kan gå till stan utan att sminka sig. Alltså, det är så himla skönt att sluta tänka på det här. Alltså, hela tiden bara, hur ser jag ut? Är mitt smink dåligt? Alltså, liksom, det var så stressigt. Man tittade sig alltid i spegeln och liksom, tittade sminket såg ut. Alltså, och nu behöver man skit i det. Liksom. Det är jätteskönt. Ur ditt perspektiv då, Hanna, vad ser du och vad tänker du kring klassen? En enorm skillnad. Helt plötsligt så stod de upp för varandra. De stod enade. De här grupperingarna som de hade där, det kunde vara lite fight mellan de här grupperingarna. Grupperingarna fanns, men man liksom bråkade inte och tjafsade inte mellan varandra. Utan man, framförallt vågade man säga stopp när någonting inte var okej. Inte bara inom, alltså inom klassen, utan faktiskt utifrån också. Om man fick en taskig kommentar eller om vi såg någonting, något tv-program eller någonting där någon var elak mot någon annan, så reagerade de och sa stopp, så gör man inte, så pratar man till varandra. Och det liksom skapade lite debatt på skolan. Och inte bara bland eleverna utan bland vuxna och lärare också. Och jag tror att så mycket tillrop från lärare som ni har fått på onsdagar har ni inte fått innan när ni var sminkade. Har det blivit fler dagar än onsdagar nu då? Ja, man behöver vissa. Jag förstår liksom inte alla det. Jag kan gå vilken dag som helst utan smink. Mm. Man bryr sig inte lika mycket. Nej. Gud vad coola ni är, tycker jag. Vad är rådet till andra som lyssnar till det här och känner att de har det här behovet? Alltså är man elev och man känner att man inte vågar eller orkar driva själv, så ta kontakt med kurator på skolan eller skolsköterska eller någon annan vuxen som kan hjälpa en. Och annars så tänker jag bara kör. Våga. Våga visa. Våga säga stopp när någonting inte är okej. Och våga visa att man är faktiskt fin som man är. Stort tack, Hanna. Vilken kurator du är. Och Saga och Hanna. Bra. Tack för att ni kom och förgyllde Nyhetsmorgon med en bra berättelse ur verkligheten.